Uppgift nummer 9. Louis är snickare och har 60 kvadratmeter spånskiva i lager. Av detta ska hon tillverka hyllor av två storlekar. Till den mindre hyllan behövs 2 kvadratmeter och till den större 3 kvadratmeter spånskiva. Okej. Okay. Så har jag det första nu då. Jag tror vi har det första redan. 2x är därmed 3y är mindre eller lika med 60 kvadratmeter. Och sen skriver jag här x är det mindre och y är det större. Okej, okay. Ska vi titta mer. Louis har en beställning på minst 9 stycken av de mindre hyllorna. Så har jag mindre, så har jag minst. Så det är större eller lika med 9. Louises vinst är 300 kronor för den mindre hyllan och 480 kronor för den större. Så har vi V, X, Y är lika med 300. X är därmed 480 Y. Finns det mer? Ställ upp det system av olikheter som x och y måste uppfylla och markera systemets lösning i ett koordinatsystem. Ha. Så har vi x är större eller lika med 0 och y är större eller lika med 0. Det var den som vi skulle titta på. Så, vi kan börja med den första. Vi tar en blå och vi tar en annan penna på dem. Olika pennor på alla. Okej. Okay. Vi tar rätt för den första så har vi 2x och därmed 3y är lika med 60. Så har vi, om vi tar x och y nu då. Så när x är 0 så har vi 60 dividerat med 3, det är 20. Och sen när y är 0, så 60 dividerat med 2 är 30. Så om det är 10, 20, 30, 40. Hoppas det blir så. Då har vi 10, 20, 30. Okej. Okay. Så när 0 är, när x är 0, då y är 20. När y är 0, så x är 30. Det blev konstigt. Så, vad är nästa? Jag tar en grön. X är lika med 9. X är lika med 9. Så har vi, om den här är 9, så har vi den här. Så. Och då pratar vi om, LinkedIn. Och då pratar vi om, mindre lika med. Då pratar vi om den här området. Då har vi många punkter som vi måste titta. Den där punkten. Den där punkten. Och den där punkten. Okej. Okay. I den här punkten har vi 9 och 0. Och här är det 9 och vi kan räkna. Och sen här är det 30 och 0. Okej. Okay. Då börjar vi med den röda. Så har vi 2x och därmed 3y är lika med 60. Så har vi x lika med 9. Så har vi 2 multiplicerar med 9 och därmed 3y är lika med 60. Så subtraherar vi med 18 båda led. Så har vi 3y är lika med 42. Dividerar med 3, dividerar med 3. Så har vi y är lika med 1, 12, 4, 14.
eller 14 där. Det blev inte som jag trodde. 14 där. Så. Nu ska vi räkna vinsterna då. Vilken som ger högst. Så är vi 9 och 0. Och 9 och 14. Eller 30 och 0. Okej. Okay. Då tar vi 9 och 0. Så har vi 300. Det blir 9. Är lika med. I är 0. Så vi behöver inte räkna. 21. 2100 kronor. Har vi 300. Det blir 9. Är där med. Då blir det 480. Och det blir 14. Är lika med. Så. 300 multiplicerar med 9 adderar med 480 multiplicerar med 14 9420. Nej, 9420 kronor. Ska vi prova den andra, så har vi 300 multiplicerar med 30 och därmed 0. Det är 0 nu då. Så 3 gånger 3 är 9. Så 9000 kronor. Så jag skulle, om det är jag som är Louise, jag skulle producera minst 9 mindre och sen 14 av det större. Så maximerar jag vinsten.